För att rapportera ett kulturprogram klickar du på det aktuella kulturprogrammet i listan över dina arrangemang. Fyll i uppgifterna om antal medverkande, publik, antal funktionsnedsatta och antal kvinnor och spara. Om du har flera kulturprogram kan du fylla i antal deltagare och signera flera på en gång. Klicka på Hantera kulturprogram i listan över arrangemang. När uppgifterna är införda kan du skicka in dem till Bilda. Klicka på Till signering. Klicka på knappen Skicka signeringskod till min mobiltelefon och en kod skickas till det mobilnummer som du angett. Om du vill ha koden till något annat nummer måste du kontakta ditt Bilda-kontor. Du får en kod via SMS. Koden går att använda i 15 minuter. Sedan måste du begära en ny kod. Fyll i koden i rutan och klicka på Verifiera kod. När koden är verifierad klickar du på Signera arrangemanget. Kulturprogrammet är nu rapporterat till Bilda.